Hallå, vi är Vargtimma. Det här är våran Varberg Climate Session. Walking on my own, I bought a shirt earlier today. Yeah, I'm aware that people say you should fit more into a day. Tack så mycket och tack för att ni tittar. Det där var Watching Documentaries. Finns på Spotify. Gå in och lyssna. Kvällens spelning är dedikerad till Världsnaturfondens arbete för bevarandet av regnskogen. Det är någonting vi brinner för i Vargtimma. Och speciellt deras arbete
för världens gorillor. Nu ska vi spela en låt som heter Tabernaklet. Stannar fiber igen.
tack för att ni har lyssnat. Detta är vår sista låt, den heter One. Nice. That's good.